Så det här är en uppgift. I laborationen på bilden nedan studerar man spektrallinjer från vätgas. Uppgiften är om ni istället för vätgas tar kvävgas, konstruera ett energinivådiagram från mätdata. Hur kan du använda det för att leta i spektralinjer från en stjärna? Vad är kopplingen mellan spektrallinjerna, som den här och lampans färg? Det ser ut som det är lila här. Och så lite om instrumentet som redan Joseph von Fraunhofer gjorde för att studera solljus. Och så Ångström efter honom. Så det här är en vätelampa. Man leder elektrisk ström genom den, så lyser den. Så för enkla atomer som väte får man ganska enkelt spektrum. Medan det redan kommer till neon så börjar det bli mer komplext. Så du kan tänka på de här lamporna lite som lysrör. I lysrör har praktiskt av praktiska skäl två steg. Man hettar upp till exempel argon som lyser i ultraviolett. Alltså inte synliga linjer som här. Så träffar ett lysämne i lysröret och det är det som är synligt ljus. Så här försöker vi titta direkt på vad ett visst grundämne har för spektrallinjer. Så I praktiken måste man vara lite försiktig. Om till exempel inte den inte håller tätt kan det vara att det kommer in lite luft i vätelampan. Så Hur ska vi tänka för att förstå mer komplexa atomer som neon eller kvävgas istället för bara vätgas? Vi backar till våra enkla modeller och här är två bra referenser. Om vi jämför oändlig potentialgrop som vi diskuterar i videon kring ekvationen 2. Då är frågan N var ett heltal h sträcken naturkonstant M är massan hos elektronen i det här fallet. Vad är L? Hur stor är lådan när vi pratar om atomer? Atomkärnan håller fast elektronen med attraktiv elektrisk kraft. Om det är given total energi, för det här är ju total energi, då tar sig elektronen max till en viss radie klassiskt. Med andra ord, om jag ritar det här minus ett genom r, då ser det ut ungefär så. Och har jag den här energin så tar jag mig max ut till den här radien. Hänger du med i videon kärnfysik för mekanik så borde vi här laget förstå lite grann om varför faller den inte bara in. Vad betyder det här för våra spektrallinjer och energinivåerna som vi skulle konstruera från spektrallinjerna? Jo, tänk dig det här i XYZ-led. Om tillståndet som elektronen är i atomen är asymmetriskt i xy planen till exempel. Det som har en sån här endimensionell grop i varje riktning. Har du lika längder då blir tillståndet degenererat. Till exempel har du en lika med ett i X-riktning och en lika med två Y-riktning och så byter du plats på dem så får du samma totala energi om du har lika men inte riktigt samma totala om de är lite olika. Så det här är ett väldigt enkelt sätt att tänka på vad sådana här splittringar kan komma ifrån. Jo, de kan komma ifrån asymmetri, olika riktningar i atomen. Notera att detaljen här, en dålig modell redan för väteatomen, för här så ökar avståndet mellan energinivåerna. För en lika med har en viss energi, för en lika med 2 har fyra gånger energin, för en lika med 3 har nio gånger energin och så vidare. Så att, så att avståndet ökar hela tiden. Men vi vet i väteatomen att avståndet minskar när vi går upp. Och du ska ha lite koll på BALMER-serien, synligt ljus från väte, som man går igenom i detalj i gymnasiekursen. Men Om vi kommer för lite förbi gymnasiekursen så måste vi fundera lite på vad som händer för det första när vi kommer till högre grundämnen? Vi får rörelsemängdsmoment i grundtillståndet redan vid grundämne 5. Till och med väte kan ju vara exciterad. Så även i väte när man kommer upp så skulle man kunna komma till de här högre tillstånden som har rörelsemängdsmoment. Det är bara att i första approximationen i väte så beror energin inte alls på L. Så här skulle jag vilja prata om hur vi med det vi redan vet med enkla medel kan förstå lite grann om hur energin i allmänhet inte bara beror på N utan också på L. Men först, vad är ens grundtillståndet i till exempel helium? Jo, atomkärnan har ju dubbelt så mycket elektrisk laddning så den är en djupare potentialgrop för elektronen i helium än i väte. Därför blir den mycket starkare bunden. och Det lättaste att förstå är hur enkelt ioniseras helium för då har det bara en elektron precis som i väte. Så prova själv bara från det jag sagt nu och det vi pratat om och räkna ut joniseringsenergin för helium utifrån joniseringsenergin för väte som är Rydbergenergin 13,6 elektronvolt. Så det är det redan en modifikation av väte att de andra grundämnena har annan joniseringsenergi. Man kan slå upp till på Wikipedia att joniseringsenergin med första elektronen ser, ser ut så här som funktion av atomnummer. Och låt mig återkomma till det här. Men låt mig lite prata om vad det betyder för energierna att man har rörelsemängdsmoment. Så De här vågfunktionerna, ordet Orbital kommer efter bor, det står för One Electron Orbital Wave Function. Alltså en elektrons vågfunktion för banan. Trots att det här inte är en klassisk bana förstås. Så vi ser att för exempel en lika med 2 eller lika med 0, då är det större sannolikhet för elektronen att vara nära atomkärnan jämfört med om den har rörelsemängdsmoment. Det är intuitivt i klassisk fysik, att när man snurrar någonting som en släggkastning i fridrott, så håller det sig kanske längre ifrån centrum. Men notera att det direkt är vanskligt här. Det är ingenting klassiskt riktigt som snurrar här. Utan enda vi kan säga säkert att vi har rörelsemängdsmoment L. Och då påstår jag att den rent elektrostatiska kraften känner man av mer för lägre tillstånd. Medan när går till högre rörelsemängdsmoment som vi kallar p, d och så vidare, så man är inte lika djupt bunden och närmar sig motsvarande tillstånd för väte. Så det här är inte ritat till skala. Det står mer om det här till exempel i Farm lectures. Om du tänker att du utgår från vätet så blir det djupare och djupare, starkare och starkare bundet ju mindre rörelsemängdsmoment man har därför att man känner av den elektriska kraften från atomkärnan mer när man är närmare. Så slå gärna upp det här och kolla hur djup nivån 1S är till exempel helium eller litium. Och notera att det är inte är samma fråga som att jonisera en elektron som kan vara den yttre elektronen som kanske inte är 1S. Om man skulle få en foton från att en elektron följer ner från ett högt tillstånd ner till det tillståndet så ska man få väldigt hög energi, det vill säga antalet inte synligt ljus utan långt bortom ultraviolett. Så det elektrostatiska är en effekt som på ett sätt är ganska lätt att förstå bara man köper de här bilderna av orbitalerna. Men det finns en effekt av elektrodynamik. Har man en ledare med en ström i så får man ett magnetfält runt. För att studera det. Kom ihåg att elektronen är som en liten kompassnål men inte riktigt som en klassisk kompassnål som vi såg i Stangerlach-experimentet. Det finns bara två tillstånd, upp och ner. Jag nämnde också i introvideon att det finns något som heter zeeman effekten som upptäcktes redan innan år 1900. Som är att spektrallinjer splittras om man slår på ett magnetfält i labbet. Jag tänker argumentera nu att det finns magnetfält i atomen även naturligt utan att man slagit på dem i labbet. Låt oss gå tillbaka till energin hos en kompassnål från den här videon. Då påstår jag att Z-komposanten av elektronspinnet så för den här kursen vi det bara som att det är något uppmätt. Man kan slå upp det här MUB som står för bormagnetonerna. Det är 58 mikroelektronvolt per tesla. Och vi ser att det måste vara den enheten. För att slå på visst mycket tesla så är det visst mycket energi. Om, om det här är plus minus en halv så är energisplittringen mellan två nivåer som är splittrade så här. Det är det här beloppet som alltså är 58 minustecken är minustecknet en lång historia. Det har att göra med att elektronen är negativt laddad. Men vi ska inte tänka på elektronen som en laddad sfär som roterar. Det ger i och för sig upphov till ett magnetiskt moment. Men det går inte att upprätthålla den klassiska bilden som jag diskuterar i detalj i mina mr kameranteckningar För där blir det väldigt relevant. I en proton kanske man kan förstå att det laddade partiklar inne i protonen som är kvarkarna, rör på sig, det är ju upphov till magnetism. Men vi vet att det inte kan vara så för spinn, för då skulle elektronyta måste snurra snabbare än ljusets hastighet. Så det är inte så. Utan den här uträkningen kommer från dirac ekvationen i relativistisk kvantfysik. Hur som helst, jag så att det finns naturliga magnetfält inne i atomen som elektronen upplever. Vad är ett sätt att tänka på det? För elektronen ser ut som att protonen går i en bana kring elektronen och inte tvärtom. Det verkar jättekonstigt att säga så, men det är precis samma sak som att säga, det går faktiskt även i solsystemet och analysera saker ur jordperspektivet, vilket ju är det vi vanligtvis gör. Så om protonen går en cirkulär bana kring elektronen, då säger Ampères lag att det är upphov till ett magnetfält där elektronen är. För i dess perspektiv är ju den stilla och den upplever alltså då ett magnetfält. Och det är upphov till en splittring av exciterade tillstånd, redan i väte, utan att det upp slagit på ett magnetfält i labbet som C man gjorde. För nu är det protonen som står till tjänst som ett inre magnetfält. Och utan att veta något om elektronomik så kan du uppskatta hur starkt det magnetfältet är. Så du bara slår upp spektrallinjer, för att slå upp det kan det vara praktiskt för att lära sig en notation, till exempel vad en term betyder. Så det här termen är till exempel 2 p 3 halva eller 2pN⁄2. p Så den här notationen säger huruvida rörelsemängdsmomentet är parallellt med spinnet. Vi pratar ju ofta om hopp mellan sådana här nivåer som redan sitter ihop till en annan nivå för att se till exempel synligt ljus. Men det här hoppet är så litet att det blir väldigt låg energi. Så det här är en slags mikrovåg med våglängd kanske några centimeter. Så den syns vi absolut inte i synligt ljus, så här. Men du kan ju tänka dig en liknande apparat som mäter mikrovågor istället för synligt ljus. På samma sätt som vi skulle kunna sätta en apparat som mäter röntgenstrålning, högenergifotoner. Då kan du direkt från den här energin och den här formeln, utan att förstå detaljerna, räkna ut vad magnetfältet måste vara inne i atomen. Och jämföra till exempel med magnetfältet i en MR-kamera. Och den här splittringen kallas då spin-ban-effekten. Det att med att elektronen ur klassiskt perspektiv går i en bana kring protonen eller tvärtom. Så nu har jag sagt två effekter där instrumentet påverkar energin. En del var den här elektrostatiska och en var den här elektrodynamiska. Det finns andra effekter som Feynman pratar om i Feynman Lectures. Han går igenom systematiskt och när han kommer till syre säger han “the jig is up”. Jig and dance, så försök förstå det här kulturella uttrycket. Men jag säger bara att när man kommer tre rörelsemängdsmoment tillstånd, M, är lika med plus minus ett eller noll. Så senast när du kommer hit måste du stoppa någon elektron i ett tillstånd som har samma rörelsemängdsmoment som en annan elektron. Och de skiljer sig bara i spinn Och då kan det bli en fråga om spin spinväxelverkan växelverkan Så om elektronen redan är där med spinn upp, så får inte den andra vara i tillstånd upp, utan den måste då vara ner. Men allmänt så är energin associerad med spin spinväxelverkan växelverkan eller för den här abstrakta diskussionen kan vi nå mer om till plus minus ett som säsken gör. Så vilka av de fyra möjliga totala tillstånden för två elektroner som är upp, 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 ner, ner, upp, ner, ner har lägst energi? Och det kanske till en början en överraskande svaret är att de naturliga tillstånden att prata om nu är inte de här fyra uppenbara upp, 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 ner, och ner, upp, ner, och ner, utan superpositioner av dem som kallas singletten och tripletten. Har du jobbat i säsken så har du redan räknat på energiskillnaden på de här. Så du kan du redan nu förutsäga eftersom ett system tenderar att vilja minimera sin energi, vilken av de här tillstånden kommer vi att hamna i? Och Förstår du varför hamnar vi inte bara i till exempel i upp-upp, utan de här konstiga kombinationerna? När man till sist inte bara tar hänsyn till elektron-elektron så kan man också ta hänsyn till växelverkan med kärnan. Och Protonen och neutronen är svagare magneter än elektronen, alltså mindre magnetismoment moment. Därför kallas de splittringarna hyperfina, eftersom mikrovågsteknologi är så utvecklad sedan andra världskriget så har man valt att använda en hyperfin övergång för att definiera vad en sekund är. I ett atomur med Cs133. Läs gärna mer om det här i mina mr Men Det var allt jag tänkte säga nu. Så Vi slår upp i Fysisk Handbook. T46. Då får vi våglängderna 410,0 411,0 566,7 568,0. Och Tittar vi i elektromagnetiska spektrat så ser vi att de här är gröna. Och De här är violetta. Och då undrar vi hur ska vi göra ett liknande nivåschema som i väte? Och I väte vet vi hur det skulle ha sett ut. Det här ser inte särskilt likt Balmer-serien så det kommer inte att gå så bra att matcha exakt. Men vi gör som i sa, Vi börjar med att prova att slå så för kväve är den tydligen 14,5 elektronvolt. Och vi ska alltid ha väte i åtanke. 13,6. Men kommer att i vete fanns det bara en elektron att jonisera. Medan en kväve har flera protoner och flera elektroner. Man brukar prata om den yttersta när man anger den första joniseringsenergin. Så det är alltid att energin för fotonen är HF. Kolla upp den här produkten i elektronvolt gånger nanometer. För det här är nanometer. Då kan du direkt bara dela de här talen. 3,02. Sen 3,02 igen, men de skiljer lite grann. Jag skriver inte upp exakt skillnaden. 2,19 2,18. Elektronvolt. Så vi ser tydligt här att det är två par av energinivåer i kväve. Så vi har två par. För det är jätteviktigt att fotoner är från övergångar. där det är elektronens energier. Det är elektronens energinivåer du ritar. Var elektronen är så att säga. Fotonen kommer från några övergångar. Vi kan bara säga till början med att det verkar finnas olika möjligheter som skiljer mig väldigt lite. Här representerar jag till exempel de här två. Och de här två måste ju så vara lite mer. Så de kanske måste vara uppe någonstans. Notera att vi börjar prata om olika L. Då ska vi rita dem i sidled. Så här ser det i Men från den här informationen så kan vi inte säga så mycket mer än att det finns två par som är splittrade. Så det här var ungefär 2,18 och det här var ungefär 3. Och Vi vet ju inte ens vilket tillstånd de går till. Vi kan göra några olika hypoteser. Det kan i alla fall inte vara från ett högt tillstånd ner till grundtillståndet. För då skulle det bli mycket mer än synlig ljusenergi hos fotonerna. Så det kanske måste vara mer som i balmer. Det går från något en som är en mer lika med 3 ner till en lika med 2. Eftersom vi har rörelsemängdsmoment och som jag sa, de olika elektronerna känner av olika mycket laddning. Då, då skulle de till och med kunna vara så splittrade att den en övergång inom en lika med 3. Det är väldigt svårt att avgöra från det här. Vi kan vara luriga och tjuvkika i energinivåer för exciterade atomer som står i fysisk sambo T55. Där står det att kväve har Energinivåer som är 2,38. 11,6. Då står det att det här är första nivån av och Då står det spektroskopisk notation här. Till exempel kan det stå någonting med 2D. Och sådär. Så Det här är ledtråden, vad de här har för rörelsemängdsmoment. Det kommer att vara D stod för. Att I allmänhet så är det här 2S plus 1 som är här på L och så är J. Det J är totalt rörelsemängdsmoment som är L plus spin så i den här tabellen är det inte angivet något om någon spinn. Men det står i tentuppgiften mätdata från spektroskop. Då menas sån här mätdata. Och vi ser att strukturen här är ganska annorlunda än väte. Så en bra tentalösning visar att man inser att de hamnar i par. Och att varje par är mer analogt med en energinivå i den ursprungliga veteatomen. Då vi inte tog hänsyn till L alls. Utan vi sa att E är en kvadrat. För väte. Så vi har det som grundmodell. Och det motsvarar de här tillsammans. Och de där tillsammans. Och Sen kan man bara säga att det är tydligen någon splittring. Vill du veta mer om kväves energinivådiagram så slår jag gärna upp i antingen i NIST's databas Atomic Spectral Data. Den datan finns numera i Mathematica. Som inte annat så sök på, på hjälpsidan för Spectral Line Data. Där man får alla de här övergångarna som motsvarar BALMER-serien.